Under natten har det brunnit i Vallhamra skola i Partille öster om Göteborg och polisen misstänker att branden var anlagd. Polisen fick in om den här branden klockan 02.23 natten mot måndagen. En del av skolan var då helt övertänd och räddningstjänsten trodde inte att man kunde rädda den delen utan inriktade sig på att försöka säkra den övriga, de övriga delarna av skolan. Det säger ann kristin Löfstrand som är vakthavande befäl vid polisen i region Väst. Släckningsarbetet pågick till in på morgonen idag. Polisen beskriver skolan som stor med elever från förskolan upp till årskurs 9. Polisen har inlett en förundersökning om mordbrand.